Mannen som hittades mördad på tågstationen i Hässleholm i tisdags har identifierats som en tysk medborgare i 50-årsåldern. Mannen har ofta rört sig på och kring tågstationen de senaste månaderna. Han har varit här nu i flera gånger under sommaren och rört sig i området. Och mannen ska ha haft väldigt svårt att gå och rörde sig alltid med kryckor. Och trots att det här är en väldigt välbesökt knutpunkt där många byter tåg, så verkar det som att inte det är speciellt många som verkligen har sett eller hört det här som inträffade. Polisen har ingen gripen eller misstänkt för mordet och ber nu allmänheten om hjälp. Man är speciellt angelägen om att få kontakt med folk som varit på SJs tåg mot Stockholm som avgick från Hässleholm strax innan midnatt.